Tryck på augments om ni inte har gjort det. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Bait tornadoes. 5, 4, 3, 2, 1. Det spelar ingen roll egentligen. Varsågod. Five, 4, Allt ska in i orangea nu. 2, 1. Bait tornadoes. Ja, akta Jag väl mark på kugg. Vilken extra där va? Ja. Miracle, du kan dunka grön. Vi ska bort mot lila. Låt han dö på vägen ut. Kicka någon. Ja, första här uppe. 5, 4, 3, Allt ska in i orange fortfarande. 1. Vi ska inte åt dem nu. Bait tornadoes. Och nästa stat ska de första två in i grön. 5, 4, 3, Några fler range nära grön 1. gärna. Jag och Adam dunkar. Ja. Jag får ta er in och spåna ad nu. Ja, då. Five, 4, Nu ska allt in i 3, grön. 2, 1. Almost. Bait tornadoes. Grön. Ja, Ja, orange. Ja, sorry. Det är lugnt. Döda av. Kolla knocken. Alla marks ska in i Stockholm grön. 3. 5, Så det är nya Four. marks direkt efter det. 3, Pre-spread. 2, 1. Smart. Att sa vi alla skulle? Grön. Ja. Vänta, nästa stora. Nästa på små pontus. På nästa stat ska de första två in i blå. Baita. 5, 4, 3, 2, Marks kommer nu. 1. Adam och kontroll in i Kontroll. blå. Jag hos. Gera, gå in. Perfekt. 5, 4, Och nu ska allt in i blå. 2, Nya marks nu. 1. Baita efter Mars. Bait tornadoes. Baita. Mer damage in i allt. Och det är lugnt. Kolla upp spånar. Blågrön. Blågrön är. Där är den på vägen ut. Kick. Allt ska fortfarande in i blå. Kolla hur ni blir knockade. Jag har första här uppe. 5, Jag har inte åt dem nu. Miracle nere. Pressa. Då får Jag de mobs pressar. upp där, kicka in dem. Vi har tre... Nej, det var inget. Jag pumpar. Fick en darkness in. På nästa spawn ska de två första in i lila. Bait tornadoes. 5, 4, 3, 2, 1. Ner med Karlen. Jag och Rinald tar lila.
Håller själva vid liv. Massor tornado sen nu med oss. I landen. Second pot kom upp nu. Personals. Bedunka. Ska jag ta boss direkt eller? Jag kan ta det. Adden uppe. 4, Vi restar mig. 3, Pressa mig ja. 1. Alla mörkskin i lila här sen. Bait tornadoes. Lå på Add här. Han är högre än vanligt. Ska vila. Döda av Adden. Som är kvar där nere kommer knock. Knock kom 2. Orksen. Stora. Markson 5. 4, 3, Immun så lila är det som gäller. Immunade min. Man kickar stora uppe. Nästa din Pontus. Ja, nästa stora. Baita. Bort från lila allihopa. Baita. Ja. Det är nästan upplägg. Vita. 5, 4, 3, 2, 1. Marks. Rinaldi Muna. Jag fick en mark, jag backar. Men jag går in i lila. Jag måste gå in i Låt Kig gå in. Ja, Och boss. så spåna Adden sen efter Dotter. personals här. Personals. Jag är Personals. efterbliven och håller in den i. Fick Adden. 5, 4, 3, 2, 1. Bait tornadoes. Lå på Adden. Second pot om ni inte trycker på Klokar den. eller lägger in? Kloka. Immuna allt som går här nu. Jag har en Slå mark, på jag Adden. backar så du vet. Ja. Så är det igen. Vi ska till Second pot. Nippel Jadvikeg. Ja. Döda av Adden. Jag går framför dig bara. Jag har första. Jag försöker flyga lite till vänster om det. Det gick. 5, Om ni kan hålla mig vid liv lite här så har jag min big burst. Volkera vid liv. Jag har den där. Din. Den behöver vara innan kärnan går av, annars refreshar hon Ja. strax. Så. Det blir ju döds nu Bait tornadoes. 5, Jag ser det själv. Kolla. 3, Defensivt och... Free Turtle och MS här. Din Kig. Har du en beacon till mig? Dödar oss. All ska inte speed ni kan nötlägg. lägga. Lägg allt ni har. Bondus var med. Allt ni har här ja. Jag vill ha en innervik. Döda boss please. 5, 4, 3, 2, 1. Pretty please. This is it. Bait tornadoes. Ja då! Ja.